såklart för fan. Jag gjorde en vlogg. Hej. Jag gjorde en vlogg när jag var ute. Så dog batteriet. Sen försvann den videon. Försvann den videon innan han lägger upp den. För jag gjorde om vloggen från början igen. Bara dagars vlogg. Upp och frukost. Frukost här och jobba. Får jag om allting igen. Fan, jag har inte riktigt. Jag har dåligt på att jag har inte riktigt. Skärm i mörk. Frukost har jag gjort. Jobba. Mysa med tjejer. Krama tjejer. Tjejvänner. Tjejbästisar. Åh. Härligt. Underbar tjej. Underbara bästaste tjej. Kram. Fot och massage. Det är det. Och fot och massage också. Busa. På jobbet. Här spelar jag. Och så har jag handlat. Där har jag handlat här gjort också. Åh. Jag ska göra lite online. Jag har också gjort mycket. Så mycket har gått. Komma in fast någon session. Saving fail och sådär. Fan det. Men det är bättre att kunna också ha game-service. Det är för trams. Fan det. Jag förstår inte vad det är för fel. Det är bara att komma in i digital. Jag går inte in i digital. Men det är bara det. Så jag har inte så vad jag pratar om. Jag vet inte vad jag pratar om. Vloggen. Vloggen här då. Ja. Haft det roligt här. Den här veckan också. Tränat har jag gjort torsdag till tisdags. Tisdag, torsdag, träning. Just det, vänta. Bra. Jag har mycket bus. Bra dag idag. Så mycket mail på Instagram. Jag kollar några mail idag, men jag har inte kollat alla på gång. Jag har inte kollat allt. Jag är inte med. Så många man skriver. Ringer. Jag hinner inte med. Svara allt. Det är tråkigt. Det är för mycket. Det går inte. Mycket på gång. Det går inte. Jag försöker hinna svara när jag kan. Ändå. Jag hinner inte svara på kommentarer på Insta förrän det kommer nya kommentarer. Det går så mycket alltså, jag hinner inte svara på kommentarer heller. Jag försöker läsa.